jag trodde den här Alibaba, jag trodde det var alltså ny grej, alltså det måste vara om han skriver en dikt, han när här, för jag, innan pratade han ju om Aladdin. Och här han pratar om, och minns du Alibaba? Jo, men och, det är en jättegammal. Ja, jag visste inte. Historia. Sultanen och Saba.